I det första startledet, Krilla, där kommer vi att ha Simon Claesson och Joakim Rolving som kommer att linea upp på spår 1 respektive 2. I det andra startledet på spår 3 respektive 4 har vi Jesper Jund Gunnarsson tillsammans med Emil Appelqvist. Och i det tredje startledet där står han från Mariestad Gustav Johansson, får sällskap på spår 6 av David Jäckberg. Junior SM-final, Arvika Västombanan. Nu gör vi klart för dagens första final. 6 varv, där kör vi! Där drar vi iväg och det bästa starten från Claesson på insidan. Rolving gör en bra start, Claesson på andra platsen. Stenholt om tredje platsen, Gunnarsson kommer att fördel utav insidan. Gunnarsson, Appelqvist, Johansson och Hjärtberg, de sorterar ut sig alla 6. Men i ledningen Simon Claesson från Skene Motorsällskap. Får en liten lucka mot Rolving mot andra platsen. Gunnarsson på tredje platsen sen. Appelqvist på fjärde platsen. Johansson och Hjärtberg på femte, sjätte platsen. Claesson får luckan direkt. Nerför backen på det nyvattnade hala. Rolving tappar ut baken lite i löskruset. Claesson får sticka iväg. De släpper iväg Claesson från ledningen. Precis det man inte får göra i det här läget. Ska man ha en chans emot Claesson, då gäller det att ligga rygg på en, ligga och stressa alltså. Ja, hela gänget är framme och väljer att gå det vanliga spåret. Bara Hjärtberg som går ut och tar joken under det första varvet. Claesson, Rolving, Gunnarsson och Appelqvistarna. Ja. Ska de stoppa Claesson, då får de lägga på både 1, 2 och 3 poletter just nu. Ja, det känns det som. Han får en allt större lucka här. Även om det inte är mycket han drar ifrån, så hela tiden så bygger han meter på meter. Tonar ut bra ner för backen för Claessons del också. Han bromsar så där härligt safe tidigt, för han vet att ingen kan hota honom under inbromsningen. Och sätter utgången till 110% när han kommer ut här. Han åker med sån precision där framme i ledningen. Ingen snack om den saken. Simon Claesson. Regerande mästare som han är. Vann första deltävlingen dessutom för året. Den som just nu kan hota det är Appelqvist på fjärdeplatsen på Gunnarsson. I övrigt inget nytt under solen fram på plats 1 och 2. Just nu avståndet ganska konstant. Rolving har inte tappat något mer under det senaste varvet i alla fall, vad det känns som. Hjärtberg i alla fall upp på 50 före Gustav Johansson. Differensen de två emellan 1,4 sekunder här när de passerade senast. Och faktiskt nästan identiskt med vad de hade varvet innan också. Nere mot målkurvan fortfarande. Så är det Simon Claesson då som har greppet om första platsen. Rolving försöker att ta i det bakom. Ja, gapet växer något. 1,9 nu. Fördel Claesson ökar på med halvsekunder under det senaste varvet. Ja, tydlig fördel. Ja, det syns också nu att han har byggt upp ytterligare lite mer lucka emot Rolving. Så har vi då Gunnarsson där bakom nere på tredje platsen. Appelqvist, Hjärtberg, Gustav Johansson. Claesson låter liksom bilen flyta ut över ojämnheten. Han bara får den där goa utgångarna nästan på banracing maner ut. Den flyter väldigt, väldigt fint ut i kurvorna för Claessons del. Det är han, man märker, han tar meter på meter ut i svängarna igen. Fyra varv körda, trenden håller i sig. Claesson ökar på, 2,3 sekunder är mellan rummet just nu. Här tar han. Det går knappt att sätta en spik tydligare. Men 2,3 sekunder, det är ganska snabbt att tappa det också om man gör det minsta utan misstag. Ja, det är klart, men han har inte darrat på manschetten än. Definitivt inte. Rolving gör det bra där bakom, men får liksom inte riktigt det sista lilla taget. Han åker ju till exempel skjortan av Gunnarsson, Rolving. Ja, han gör det bra där bakom, ingen snack om den saken. Simon Claesson där fram i ledningen går ut och tar joken här nu. Det ska Rolving också göra. Gunnarsson där bakom på tredje platsen, lika så. Det kommer att, när målflaggan faller, bli en seger för Simon Claesson. Jocke Rolving in på andra platsen. Och det blir skift om tredje platsen, där Emil Appelqvist tar den sista pallplatsen.
Och då är det så att vi ska be publiken göra sina största och varmaste applåder för dagens JSM-segrare från Skene Motorsällskap, Simon Claesson! Simon Claesson, du vann ju premiären och ny seger här. Vad är det som gör att du är så stark idag? Nej du, jag vet inte. Han lät mig känna banan lite mer idag. Ordning på bilen. Taggad. Vill mycket. Så jag tror det är mycket vilja. Du kör samma bil i år som du gjorde förra året, men du har gjort lite justeringar eller vikna och så. Kan du berätta om det? Ja, vi har ändrat lite vikter. Flyttat runt lite på grund av en ny regel. Men sen har vi inte gjort så mycket mer, utan vi har försökt att hitta lite vikt och så, men annars är det bra. Tycker du bilen går bättre i år än förra året när du vann? Ja, det är nog rätt så lika. Det kanske handlar mest om att du utvecklas som chaufför. Ja, det kan inte jag svara på. Grattis till segern. Tack så hemskt mycket.